Jag har precis kommit hit till Svensk Kosttillskott för första gången. Jag står i det här gigantiska lager nu. Jag ska träffa Niklas och jag har faktiskt ingen stor koll på vad vi ska göra idag. Men jag antar att vi ska träna svinhårt. Men först måste jag kolla om jag kan hitta han, för det är så satan stort här. Men vi kör! Hej! Hey. Samma. Är det bra? Ja, bra. Lite sleten i råden. Vad fan? Det är fredag. Jo, men det ska bli spännande. Det är lite så... Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Jag är lite nervös. Nu när jag varit här i gymmet och sett vilken utrustning som Niklas har att arbeta med, så kommer vi måste göra vissa korrigeringar i schemat. Så vi kommer styra det lite mer mot fria vikter, för att några av de maskinerna som vi skrev in i programmet från start finns inte här. Och det är egentligen inga problem, för han kommer få jobba mer med kroppen och fria vikter. Det är fredag idag med, så det är liksom min sista träningsdag denna vecka, så jag börjar liksom känner mig lite sleten i kroppen med. Lite så hoppas att han inte bara kör en i golvet totalt. Men vi får se, det märker vi. Så det ska bli intressant. Och vad har gått bra och vad har gått, jag ska inte säga gått dåligt, men vad har varit lätt och vad har varit svårt? Ja, men det var väl lite som, jag och Sara snackade lite innan. Och det jag sa lite till henne med, det är att alltså, jag har ju väldigt dålig kondition. Och det är väldigt många reps på de här passen. Då ska jag köra pass här med Thomas nu. Så det ska bli kul att se vad det blir av det. Så länge jag slipper assaultbiken så känner jag att då känns det bra i alla fall. Kom igen! Jag tycker att en av de sakerna som har gått bäst för Niklas so far, det är tankesättet. För att det skulle bli svårt och att det skulle bli någonting annat än vad han var van vid, det tror jag både jag och han förstod från start. Men det känns som att han har gjort det absolut bästa av det. Så där ska han liksom ha en fjäder i hatten. Alltså innan tyckte jag ju markligt varit roligt. Men nu när jag ska göra 70 stycken. Det är lite kul längre. Det var ju när jag gjorde marklyft innan och var typ såhär, ja men värma upp 10 stycken, sen kör vi typ 3 på den här vikten, 3 på den här, 3 på den här och sen så kör vi en etta på så tungt vi kan och sen är vi nöjda med det. Då är det kul. Ja. Nu är klockan 3 och jag har precis slutat jobbet. Nu ska jag träffa Thomas för en avstämning och se hur veckan har gått. Vi får se om det blir någon träning eller inte. Det som jag tycker har gått bäst för Nia sen hon startade, det är att hon faktiskt har... Alltså hon är liksom en klocka. Hon gör allt hon ska göra. Hon missar inte en dag av det pam pam pam. Hon kör på liksom. Och det är svintacksamt från ett tränarperspektiv. För då vet man att sakerna blir gjorda. Man behöver liksom inte tjata på henne för att hon ska få träningen gjord. Utan hon är så självgående i det. Precis, och så bara driv höften framåt. Så att du får skjuts från det bak i benet. Det som har gått mindre bra, om man ska hitta någonting sånt. Det är det att hon har som så många andra som är så aktiva svårt att vila. Alltså att det blir lite aktivitet hela tiden istället för att köra när hon kör. Och sen återhämta sig och låta kroppen få reparera sig så att den liksom gör sig redo för nästa gång som den ska få producera och träna och aktivera sig. Liksom. Så det är det som hon kommer måste jobba mest med, att liksom hitta återhämtning i träningen också. När hon är van att ligga på en sån hög nivå som hon har gjort tidigare. När du är här nere, då tar jag bort händerna, så då boom, trycker du upp det bara, sen börjar jag om igen. Mm. Så att liksom gör det svårt för mig är tanken då. Mm. Och långsamt det bara går, en sekund extra. Bra, där, bra. Håll emot. Upp. Nummer 10, håll emot. Bra, håll hela vägen.
Snyggt, och sen ut på stegen. Här sitter jag och går igenom lite uppföljning. Jag har en chattfunktion så jag kan prata med mina deltagare varje dag. Och vi tar Caroline som exempel. Det hon upplever har varit svårast just nu, det är just att hitta vikterna när hon ska komma igång och träna. Och det är ofta så att svårt att veta vad man ska börja med. Idag är det onsdag. Jag gick upp 5 i morse för att yngsta tjejen tyckte att det var dags att gå upp då. Jag är så trött. Det är ingen kul dag idag. Jag vill bara lägga mig under täcket och inte göra någonting. Äta en påse chips, en marabou och gladkaka. Och kan inte göra någonting. Men istället för chips och choklad så faktiskt gjorde jag grönsaker med kvajdipp. Men det är individuellt och jag brukar säga, precis som jag kommunicerat till Caroline här, att man får testa sig fram. Det är bara att prova. I början handlar det om att hitta sina vikter som man utgår ifrån och därifrån lägga sig på en nivå där man känner att man klarar av att genomföra alla repetitionerna. Och de sista ska vara riktigt, riktigt tunga. Förra veckan så var Linneas fokus att bara komma in i de här nya träningsrutinerna egentligen och testa de här nya programmen. Vilket kan vara jättesvårt och det tar tid att göra det och bryta mönster. Medan den här veckans fokus är egentligen att kunna jobba upp kapaciteten till en nivå där vi hittar rätt belastningar för henne idag att vara på. Så att hon inte ligger och liksom underpresterar viktmässigt utan att verkligen kan trycka de gränserna och bara hitta en nivå som funkar för fysiken som hon har idag. Det som jag tycker har gått bra, jag tycker inte det har varit så jobbigt att komma igång med passen liksom. Det känns ändå som bara, ja men nu går jag och tränar. Och det var väl något jag trodde skulle kännas mer, bara åh fan jag pallar inte, jag vill bara hem. Så det tycker jag ändå har varit rätt positivt. Det som har gått dåligt, det var väl kanske ingen överraskning så, men det är ju att jag har så dålig kondition. Så jag blir liksom helt slut även på styrkepassen, så jag måste sitta och vila mycket mellan repsen. Kom igen Niklas! Jävla gå av det där. Sånt för jag orkar liksom inte. Men ja, kondition brukar ju komma igång hyfsat snabbt i alla fall. Sen någonting, det finns egentligen ingenting som har gått dåligt. Det enda som vi behöver göra nu är att vi ser till att kontinuiteten fortsätter. Att han inte tappar det som han har börjat på nu. Jag tror att det är det vi kommer måste jobba med framöver. Så att han liksom får de här resultaten och så att han sätter de här nya beteendena.